där är vi igång. 1000 kronor i första bonusköpet på Money Train 3. Och sen kommer vi öka 2000, 3000, 4000, upp till 10 000 kronor i bonusköp. Och om vi ligger plus efter 10 000 kronor så kommer vi avsluta med ett riktigt bra öppning. Oh, nice! Okej, okay, så vi kommer avsluta med 20 000 kronor i bonusköp om det är så att vi ligger plus efter de första 10. Så det står på spelet! Ah! Money Train 3 kör vi för att ni har kommenterat om den helt enkelt. Ni har kommenterat, ni, det har varit tittarfavoriten. Och därför kör vi den. Det är ett krångligt jävla bonusspel det här. Så att varje gång man får en ny X, om det kommer fram en ny, då får vi tre nya spins. Så där, nu fick vi tre spins som ja, du ser där. Precis. Så, man kan få eviga spins typ, att den kommer in. Och det är redan plus på detta va? Nej, spelet kostar 500X. Så man måste upp i 500. Oj. För att vi ska gå break-even. Ja, du ser, han bara smattrar. Det är en bra öppning att få in snipen. Ja. Så nu fick vi liksom Money Train 3 Sniper i Persistent Buy. Och det är han gubben som kommer ut och skjuter på saker. Ja. Så finns Collector och Necromancer. Jag vet inte riktigt vad de gör. Men, kom igen. Vi vill ha 200X. Kom igen, in med en till så vi får tre nya spins. In med en till. Nej! In med en till. Ja, vi måste upp till 500X. Ja. Det är nästan 100X. Ja, men nu är vi ganska nära. Man kan få den att, om vi prickar in lite till så kan den smälla mer så att man får fler wheels. Mm. Kom igen nu, kom igen nu, kom igen, kom igen, kom igen. Nej! 1000! Ah, ja, vi öppnar. Åh, nästan 200X där. Ja, men det kostar 500X. Det är 2000 kronor i bonusköp. Förra slutade Lillback, 1000 kronor. Vi kör igång igen. Persistent Buy Money Train 3 på Inter Casino. Och vi har satt in 50 000 kronor av Erik Bergmans pengar. Han har tjänat flera hundra miljoner och därför kan vi göra det här. Alltså, gör inte där hemma. Det är en svindålig idé. Tjäna hundratals miljoner först och gör det här. Sen, vi fick snipen igen. Man kanske inte ens ska göra det om man har tjänat 100 miljoner. Men om man ger bort allt i slutet. Ja, så vi gör inte det här för att vi försöker vinna pengar. Vi gör det här för att få Inter Casino och alla andra casinos uppmärksamhet. Oh, den där såg ut. Den där har jag inte haft innan. Ja, vi vill få Inter Casino och alla andra casinos uppmärksamhet och börja tänka mer på välgörenhet. För vi kommer ge bort alla pengar som vi får. Oh! Vi kommer bort alla pengar som vi har på kontot i slutet på den här videon. Och vi kommer som sagt köra 10 bonusköp. Och vi kommer avsluta med ett på 20 000 kronor. Om det är så att vi ligger plus efter de första 10. Så hoppas på plus. Jag hoppas vi får. Kom igen här nu. Give us some love. Inter Casino. Åh, den är så bra. Ja, men han är vanligast. Men vi behöver upp i 500x. Vi behöver en till, en till. Nej! Vi behöver en till så den drar igång. Ja, efter den här blir det 3000 kronors bonusköp. Vi kommer köra här. Jo, det är inte kört. Jo, det är kört. Men vi fick en tusing. 3000 kronor, Money Train 3 bonus buy. Och vi vill ha en Money Train 3 big win. Och en full screen. Full screen vore fint. Money Train 3 full screen. Och vi lirar Casino Online på Inter Casino. Kom igen, kollektor. Upp med lite högre siffror. Upp med lite högre siffror. Och som sagt, varje gång man får en ny siffra så får vi tre nya spins. Ja, så man kan få spins i evighet. Oj, men de här börjar... Ja, där kollar, nu fick vi tre nu. Så att den lever alltid på hoppet. Och som sagt, kommer man upp tillräckligt högt så får man fler wheels på höger och vänster sidan. Ja, okej. Okay. Där. Man kan få upp till 100 000 x på den här, verkar det som. Ja, det är det mycket möjligt. Det enda man behöver hålla koll på är typ xen. Vi behöver upp till 500 x, då vet man något plus eller minus. Jag vill plussa, jag är sugen på att köra den här på 20 000 kronor. Alltså. Det blir än så länge ligger vi back. Ja, den här är riktigt brutal. Vi vill kunna göra ett stort Inter-casino-uttag efter det här. Yes. Gillar ändå det här spelet. Bra kommenterat, kära vänner. Och bra röstat. Ni röstar om den här. Fortsätt kommentera vad du spelar. Det är skitkul med kommentarerna. Ja. Det har kommit in mycket kommentarer nu. Och vi ser också att det är fler och fler som börjar prenumerera. Oh, där! Ser du, smäller den upp. Nu kommer den sidan smälla så har vi nya wheels på den sidan också. Ja, snyggt. Max.
Ja, det är skitmånga som prenumererar nu. Aj, alltså nu går kanalen svinbra. Det är fler och fler som subscribar, fler och fler som kollar på varje video. Så tack för att du prenumererar. Och om du inte prenumererar än, gör som alla andra. Klicka på subscribe! Ja. Och like vad säger den här symbolen. Då ger vi bort en krona. Ja, vi ger bort en krona för varje like också. Vi är bort. Då nu är vi 260 här. Behöver vi 333x. Okay. Snart break it. Kom igen här nu då. Fortsätt smattra på. Fortsätt smattra på. Där, pang! Åh, oh, den är fin! Där är fin. Nej, har vi... Ja, bara den... en snurk. Den hade inte den här dammsugarkillen här nu. Nu kom dammsugarkillen. Ja, ah, ah, måste ha den. Kom igen här nu. En till, en till, en till, en till. En symbol. En till, en till, en till. Nej! Nej, men den här blir break-even. Den här blir break-even. Vi plockar in lite där på slutet också. Ah, 494. 500 extra break-even. Gött. Där. Pengarna tillbaka. 4000 kronor bonus buy på Money Train 3 på Inter Casino. Vi spelar ett casino på svenska. Vi är svenska casino-streamers. Det finns inte så många sådana. Nej, yes, och som sagt, gör inte det här hemma. Det är en skitdålig idé. Vi gör det här för att få kasinos uppmärksamhet och tänka mer på välgörenhet. Vi kommer ge bort alla pengar som vi har kvar på kontot i slutet av videon. Och den här gången går det till en organisation som du kan läsa mer om i beskrivningen, som håller på med psykisk ohälsa. Och det de gör är att de försöker få människor som är deprimerade och mår dåligt att här samlas i grupper så att de kan lära känna fler vänner, bli bättre på att umgås, få möjlighet att prata om sina problem. Och de fokuserar på att göra det här i världens fattigaste länder. Du kan ju tänka dig om vi har problem i Sverige med att jag får för få likes på Facebook, så är det så här, det är ganska små problem jämfört med jag har ingen mat, eller jag har inget vatten. Så just nu organisationen jobbar med att bota eller förhindra depressioner i väldigt fattiga länder. Så dit går alla pengar idag. Och läs mer i beskrivningen om vi. Ja. Så kör vi Money Train 3 så länge. Yes. Kom igen nu då. Kom igen nu. Jag vill ha en Money Train 3 Max Win. Money Train 5. Max Win. Det vore ett jävligt ball namn då. Max står för övrigt som första namn på namnlistan för vårt nästa barn. När det blir. Så att, mellannamn Win. Ja, precis. Det är faktiskt ett jävligt bra. Kom igen här. In med en till. Den får inte dö. In med en till. En symbol. Nej, alltså jag tycker typ aldrig man får en till när den är på sista. Där drar vi igång. 5000 kronor bonusköp på Money Train 3. Persistent bonus. Och du som tittar, lyssna nu, för det här är riktigt viktigt. Det som spelar allra störst roll om du ska ha en chans att vinna när du spelar kasino är vilken vinstmarginal kasinon har ställt in på ett visst spel. För på nästan alla slots kan kasinon så här vrida upp eller ner vilken egen vinstmarginal de ska ha på ett spelet. Och ju högre deras vinstmarginal är, ju lägre blir din vinstchans. Så tar vi Money Train 3 här till exempel. Så Unibet just nu ställt in sin vinstmarginal på 6%. Medan Betsson har ställt in sin vinstmarginal lägre. Den är bara på 3,9%. Det betyder att om du spelar på Unibet så kommer du förlora dina pengar nästan dubbelt så fort som om du spelar på Betsson. Det är alltså sjukt stor skillnad fast du spelar exakt samma spel. Och för att veta det här måste man gå in och läsa i Terms and Conditions. Så det står på varje spel och man klickar informationen och går in där. Men det vill ingen göra. Så vi har sammanställt listor för nästan alla slots där du kan gå in och kolla på det. Så vill du hitta en speciell... Men vad fan, det där gick ju sjukt fort. Hur ska jag hinna prata när det där händer? Vi drar igång ett spel direkt. Det är en 6000 kronors runda. Nej, så här kan vi inte ha det. Shit. Bang, bang. Nej, det där blir för mycket. 6000 kronor bonusköp. Det där var det sämsta bonusköpet någonsin. Ja, du. Vi drar igång. Money Train 3, bonusköp. Och strax ska jag fortsätta berätta om viktig information. Bang, bang. Vi har bara 36k på kontot nu. Vi började med 50. Vi spelar Inter Casino och vi vill ha bonus. Ja, som sagt. Vill du hitta de här listorna så kan du bara googla till exempel great.com Book of Dead eller great.com och vilken slott som helst. Skriv det efteråt. Scrolla ner, klicka in på great.com och så har vi gjort listor på alla svenska kasinon och vilken vinstmarginal de har inställt på varje spel. Så då kan du klicka in och välja det kasinot som har högst vinstmarginal eller där de har lägst marginal så du får högst vinstchans. Alltså vi kan inte bränna ut den här direkt. Nej. Alltså den här var helt cool. Alltså det där var ju sämsta rundan någonsin. Två iskalla bonusspel på raken.
Ja, alltså det är bara rakt upp direkt. Två pissiga bonusköp rakt i rad. Så att vi kör igång en till. 7500 kronor på Inter Casino. Bonusköp på Money Train 3. Vi vill ha en big win. Och som sagt, det viktigaste när du väljer vilket kasino vi spelar på är hur hög de har ställt in deras egen vinstmarginal på varje spel. Så googla great.com, namnet på spelet vi spelar, klicka in där och så kan du välja det kasinot som har bäst vinstchans. Så om ni vill spela Money Train 3, googlar ni great.com Money Train 3 så kommer ni se vart ni spelar med bäst marginal. Snyggt! Yes. Och som sagt, skillnaden är svinstor och den kan skilja mellan... Alltså, ett kasino kan ha höga marginaler på ett spel och låga på ett annat, medan ett annat kasino tvärtom. Och det kan typ skilja mellan olika dagar. De håller på och ändrar med kampanjer och allt möjligt. Så googla när du spelar och ge oss en fucking symbol till här nu då. Kom igen. Vi kan inte ha ett... Alltså, det här är helt sjukt! Ett till. Vi har 29 000 kvar på kontot. Men vi får ju se lite vinst här också. Okej, vi drar igång ett 9000 kronors bonusköp på Inter Casino Money Train 3. För det fanns inget 8000, så vi har hoppat lite. Och som sagt, vi kommer köra 10 bonusköp. Om vi ligger plus efter 10 så kör vi ett 20 000 kronors bonusköp. Så vi behöver ruscha upp det lite nu, för den här har varit riktigt, riktigt kall. Och vi vill ha Money Trains 3 Necromancer. Han tycker jag är coolast. Det är en riktigt ballgubb. Ja, du fattar inte. Nej, men vi behöver ju en stor träff här. Man behöver egentligen bara träffa. Det är fina med att höja blindsen hela tiden, eller höja nivån hela tiden, pratar jag pokerspråk. Det är att vi behöver bara träffa det sista. Även om det går skitdåligt fram till sista, så vi bara träffa det sista. För vi började med 50 000, vi har 22 000. Så typ varje bonus. Vi har backat på alla bonusköpen. Ja. Vi var nära på ett. Där ja. Vi ser nu kommer det. Nu händer det. Smattrar han upp. Men vi vill ha en persistent kollektor. Honom vill vi ha. Han är fyr. Och som sagt, slutar vi över 50k på kontot så kommer vi dra ett feting bonusspel på slutet. Ja, då jädrar. Såja. Ja. Ser nu. Jag vet inte riktigt när den spränger upp så man får mer på sidan, men det borde börja brännas där. Ja. Nu är vi på 173x. Kom igen, vi behöver en fin träff. Skjut på 128 sen. Till nej, skjut på 128. Yeah. Där ja! Så ja! Igen. Kom igen nu. Och så symbol. Vilken som helst, symbol. Som helst. Nej, skjut på 256. Ja! Ah, fin! En plus! Den där är plus. Så ja! Jo! Där ja! Bam! Ganska bra plus. Sweet! Ja, ah, men nu lever hoppet om 50k-videon, eller 50k på slutet. Ja, vi får stanna upp här och mysa lite, kolla på megavinsten, den får smattra lite. Episk. Mysa lite. Men nästa spel blir, jag tror nästa är 10k nu. Ja. 10k blir nästa. Kolla här. Oj. Nästan 14 000. 10 000 kronor bonusköp på Money Train 3. Vi vill ha Persistent Collector 10x. 10x idag. Kom igen, öppna starkt här nu då. Öppna stack. Persistent Collector. Såja. Och efter det här blir det en big. Ett 12 500 kronors bonusköp. Jag tror det är nästa. Och slutar vi plus efter de två. Avslutar vi med ett 20k bonusköp. Och vi spelar Inter Casino. Och som sagt, det viktigaste du ska komma ihåg. Vill du spela Money Train 3 eller något annat spel, det är att googla great.com Money Train 3. Och så går du in sen och kollar vilken vinstchans olika kasinon har på just det spelet, eller rättare sagt vilken vinstmarginal de själva har. För deras marginal, det är det de kommer ta ut varje spin, och vinstchansen blir liksom det som blir kvar, det som går till dig, och som annars kallas return to player, eller RTP, men det är ett krångligt ord. Jag tycker vinstmarginal är lättare att fatta. Ja, men... Kom igen här då. Symbol. Mm! Inte bli dåligt spelarna. Kom igen. Nej. Symbol. Kom igen. Symbol. Vi måste upp till 500x. Nej, men. Ja, vi vill upp till 500. Vi kan hitta en kallt bonusspel här. Kom igen. Alla pengarna ska ges bort och vi kommer skänka dem till psykisk ohälsa. Kom igen. En symbol. Nej! Nej, det där var inte. Så det var ett riktigt kalla bonusköp. Ja, det blir...
Då avslutar 12,500 lök. Nej, det är 12,500 kronor. Money Train 3, Persistent Buy, bonusköp 12,500 kronor. Vi behöver ta en vinst där nu, vi behöver dinga en riktigt fin. Vi ligger svettigt back, vi ligger back 34,000 om vi inte dingar den här. Ja men det här är Persistent Collector, han är fin. 34,000 på det här bonusspelet. Ja. Nej! Kom igen här. Kom igen nu, Inter Casino, ge oss lite bonus och lite tur. Vi spelar Casino Online med hopp om framtiden. Kom igen, symbol. Nej! Symbol, Edvin. Symbol. Var som helst. Men alltså, om den här blir lika kall så... Det här är riktigt kallt. Kom igen nu, Money Train 3, ge oss lite tur. Nej men! Du driver! Vill du se oss ha tur istället så kolla på den här videon. För här har vi vår största vinst någonsin och träffar riktigt fint i bonusköpet på Jamming Jars. Vi har 18,000 kvar på kontot i den här videon. Alla pengar kommer ges bort. Ha det bra!